Isabella är 11 år och har en egen blogg. Hon är osäker på vad som är en bra eller dålig idé att lägga ut på bloggen. Isabella, Rambo, Nick, Bella. Sitt för- och efternamn. Sin mailadress. Ett påhittigt namn och Nick. En rolig bild på en kompis som har klätt ut sig. Hjälp Isabella, vilka saker kan hon lägga ut och varför? Sitt för- och efternamn. Sin mailadress. Ett poetiskt namn, Nick. En rolig bild på en kompis som har klätt ut sig.